I'm wide awake. Wanna feel one last time. Take my pain away. If this night is not forever, at least we are together. Tjass in i helvete allihopa och välkommen till ny fucking gymvlogg. Jag hade inte säga hallå allihop. Hallå allihopa. Liten hand och storlek 40 i skolan. Ja. Resultera i kommentarsfältet vad menas med det. Ja, nu är det så här va, att idag ska vi träna lite bröst. Det blir bara ett snabbpass för att jag har ju lovat att jag ska träffa kungen och skit i Karlskoga. De har ju tjatat svinlång tid om att jag ska komma dit. Nej, men i alla fall, vi har ju redan kört bröst. Ja då, men vi spelar ändå in nu. Så det blir svinbra. Tom, det där. Nej, varför det? Det är sånt här som är kul, Jacka. I klippen ser det ut som vi tränar väldigt lika, men det är bara för att vi anpassar oss till varann. Ja, exakt. Men när jag kör ensam så tränar jag helt annorlunda. Ja. Men vi pratar lite om det där som kommer komma upp. Mm. Så att den här jäveln, den ser ni ju på lördag. Det är lite ett snabbklipp. Njut bara och liksom försök fokusera, för Jackes vlogg kommer ni kolla på innan ni ser den. Ja. Och där får ni gärna kommentera vad ni tycker om Jackes vlogg, för min vlogg kommer senare sen. Mm. Nu ska vi köra lite egna vlogs, nu ska det bli. Faktiskt, och vi ska även blanda in brudarna lite i kanalen, bara så att det ska bli lite blandras på kanalen. Blandras. Så vi är inte bara labradorer, utan lite chefer och puder också. Mm, det är schysst. Mm, det är lite taxor och dalmatiner. Men, ja. Du är ju lik en tax i kroppen. Ja, du är dalmatiner. Det ser ut som en vandrande pågelimpa. Ja, du är ju ventilationsfejs och trollansikte. Varför är du jämnt vit runt käften? Det är bara för att jag har tuggat på en krita innan jag kommer bra kolhydrater i. Men då har jag en fråga till dig. Ja. Varför i helvete ser du ut som Roffa Enegård i ögonen? Jag vet inte. Dålig sömn, dålig kost och... Dåligt ansikte. Ja, min kompis har dåligt ansikte där. Pizzaface har jag. Mm, det har jag med. Ser som jävla krokodil i ansiktet. Men det är skitsamma, utan... Fan, jag tycker kanalen rullar på. Det är jävligt kul. Mm. Lite tråkigt, alla hate-kommentarer fortfarande. Men som sagt, jag och Jocke bråkar inte längre. Så jag tycker att alla kan... Step the fucking down, bitches! Nej, nu är vi samma alla tre. Ja, det är vi. Vem vet, vi kanske gör samarbete i framtiden igen. Mm. Men först ska jag och Jacke käka upp 4 fläktar och en trumhinna. Ja, det är sjuka. Men vi hörs i nästa klipp, så är det bäst nu. Mm, det gör vi. Hejdå! Hejdå! Change the light when the world is getting darker. I have a dream.